Ja, Hellgren. Uddamålsförlust här mot Rögle. 1-2. Och hur går tankarna nu så här efter matchen? Ja, det är ju riktigt surt som sagt. Vi spelar ju bra, men vi får inte in och var inte studsarna med oss heller. Liksom. Tur, som sagt, det är ett ord på tur, det får man inte förtjäna. Men någon gång kommer det ju ändå också. Mm. Och 1-0 målet som Rögle inom situationstecken sätter. Ja, det speglar väl lite matchen också. De har stolpe in och vi har liksom stolpe ut. Vi har 2-3 frilägen, 2 i virke. Mm. Ibland är det så här då. Mm. Man får inte haka upp sig för mycket utan fortsätta jobba och till sist så kommer det. Och vad kan ni ta med från den här matchen till nästa? Vi skapar ju mycket men vi får inte in pucken. Men vi har bra tryck och vi har bra go i lag också. Så det finns mycket vi kan ta med från den här matchen. Men vi måste börja göra mål för annars vinner vi ingen hockeymatch. Det är bara att kämpa på så kommer det trilla dit. Tack så hemskt mycket. Tack.